Lasse Wibe, välkommen tillbaka. Ja, tack så mycket. Det ledet säger egentligen allt för mig. Alltså, du säger det ner på presskonferensen, komma hem. Är det så du känner? Ja, det är det. Som jag beskriver mina känslor så är det liksom att vi säger jag, både laget, klubben, jag och min familj hade en sån jäkligt bra tid här. Mm. Och det känns verkligen som att komma hem. Och just det här med att man har trivats, typ, det betyder väldigt mycket. Mm. Sen är det klart att jag är uppväxt i ett annat land och annanstans, typ så. Så att på så sätt är det ju inte hem. Men just den där känslan av att här har jag hemma, liksom, här känns det bra. Den är ju oerhört skön. Och, man kan väl inte säga att jag kände så i Kina, men just när jag var i London så kändes det efter ett tag ändå helt bra. När jag nu har kommit tillbaka så får man ändå lite av den här känslan. Här har jag också hem. Precis som du säger där, att tryggheten för att komma tillbaka till någonting du känner till, både för dig och familjen givetvis. Jag antar att det spelade in en roll i de tankarna och hade varför du kommer hit tillbaka. Ja, exakt. Alltså, allt det här utom fotbollen är ju sånt nu när man har flyttat en hel del över de sista, vad kan det bli, 8-9 åren. Både inom Danmark men också utomlands då efteråt. Det är ju sådana saker som stör ganska mycket. Framförallt om det inte går snabbt, typ så. Vissa ställen så går det snabbare. Det är ju en sak. Sen samtidigt så är jag ett ställe där i min karriär där jag inte har 100 och kvar spela liksom. Så att jag känner ändå att jag måste komma någonstans där jag mår bra direkt, typ så. Vi kan få koll på de grejerna utom, men samtidigt också att man känner till klubben, historien, identiteten, lite spelare, ledare och typ sådär. Mm. Gamla koordinatorn. Ja, gamla koordinatorn som nu har blivit stjärnjournalist. Det är liksom sånt som gör att det här känns liksom som att här kan bli bra med en gång liksom. Såg man när Alexander och Villas kom in, när de satte igång och började leka direkt, det var som att komma hem för dem, man dog. Ja, exakt. Nej, men de har ju fått stå ut med lite saker liksom. Storstadslivet i London, även om vi bodde ganska långt utanför liksom, så är det under liksom inte samma tillgång till fotbollsplaner och allt sånt här. Skolan är ju annorlunda, typ så här. Det är ju mer vanligt dansk om man jämför liksom, eller skandinavisk liv kan vi väl kalla det. Och sen har vi ju varit och besöka Kamratgården några gånger och de älskar ju detta stället och Delsjön här bakom. Mm. Även Heden, Ullevi och gamla Ullevi, det är liksom, för dem är det ju jättekul. Liksom. Du är ju en del på Twitter och för oss som då också är där så har du ju haft det började höstas egentligen, en kampanj bland supportrarna när man sa att man ville få tillbaka det och det fanns inget hopp och allting. Men du har eskalerat nu i detta. Hur känns det att det blir, alltså har du ens kunnat se eller alla, meddelanden du får? Ja, jag försöker ju hänga med. Alltså, just de här sista dagarna, då ska jag vara ärlig och säga, då har man inte hängt med. För då har det liksom blivit för mycket. Mm. Till att man liksom har hunnit och det har varit massa annat. Men just det här med supportarna, då var det efter Gais-matchen där det drog igång med någon kampanj. Det hade väl inget med mig att göra, men så var det ju någon som tog över med någon Lasse Wibe Swish lön kampanj typ så. Och man drog in några pengar till klubben och det är sånt det tycker jag ju är skitkul. Alltså det är ju sånt som man, det är ju sån klubb man verkligen vill spela i. Och sen även den här roliga grejen med tråden där där jag trodde att jag skulle få lägenhet, men det var antagligen, har jag fått veta nu, att någon, jag själv skulle köpa den. Så att, det där vet jag inte hur, alltså det är ju ändå liksom typ sådär, jag kom på en idé, det ligger en lägenhet på Danska vägen, du får köpa den själv. Nej, vi ska ta det med han. Ja, eller hur. Jag såg också att han skrev typ här för någon tid att den var såld liksom, så jag antar att någon har köpt den åt mig då. Eller hur? Så får det vara. De måste ha vetat att nej. Eller hur? Nej, det är roligt tycker jag. Det är kul och jag har läst det mesta av det som skrivs. Och just det här med meddelande, inte bara de som är offentliga, men också typ sådana privata meddelanden på både Instagram och typ sådär. Sen hade jag ju massa blåvita folk som kom och kollade mina matcher i Brentford. Det har jag inte ens berättat, men det är ju folk som har varit, det var ju, alltså jag hörde ju någon svensk
skrika heja Blåvitt och Lasse Wiberg, typ sådär, om jag var på den sidan av plan eller typ sådär. Det var massa som hörde av sig genom min klubb också, för det var lite strul med att köpa biljetter om man bor utomlands och typ så. Några har hört av sig till mig om jag kunde hjälpa, alltså allt sånt där, det uppskattas ju, det är klart. Man kanske inte direkt typ sådär när man håller på med fotboll och har karriär och så, man tänker på det, men just det som jag sa också när jag pratade med Kenneth Andersson, han berättade för mig att det där efteråt, då var det någonting som man kan ta med liksom. Det har fått mig att tänka. Jag vet inte om jag liksom är helt redo att ta in det just nu, men man märker den kärleken, och den är såklart oerhört tacksam och glad. Du står ju här med en t-shirt med dig själv på, och som i förhandsbeställningen tog slut här nu, så vi är tvungna att trycka fler. Alltså, hur är känslan att stå med en t-shirt med sig själv på? Ja, just den känslan är väl inte så jäkla kul egentligen. Jag kan säga, men den är jättesnygg t-shirt. Jag tycker t-shirten är oerhört snygg, ja. Och jag tycker det är riktigt kul att folk köper den. Ja. Att jag själv ska på den är väl, ja... Jag får väl, jag har den nu. Jag tycker den är rolig och kul, och jag får väl köpa några till mina kompisar i Danmark, och så får vi se om de kastar den direkt eller de faktiskt också tycker att det är roligt. Det är kul, och det är det. Man märker ju känslan med våra supportrar, och också till och med idag på en presskonferens så står det ett gäng utanför och väntar på att få säga hej. Du tar alltid tid med supportrarna, och jag vet när du stack härifrån så var du faktiskt här uppe och sa hej då till fansen på en dag. Är du alltid så himla grym med alla de som gillar dig? Nej, alltså jag tycker sånt där kan vara lite svårt faktiskt. Det är väl många som säger att jag har lätt för det typ så, men alltså just när det, alltså i England till exempel, då är det ju mycket hårdare miljö. Alltså då är det ju typ så här, gör du mål, då är det liksom fan vad bra du är liksom. Men gör du inte, då är det dra åt helvete liksom. Alltså, och just där har jag väl, eftersom jag hade bra succé i Blåvitt när jag var här sist. Men sen även, jag tror att skandinaviska tänket, det är väl kanske lite mer lugnt och så. Sen, jag försöker vara grym med alla, framförallt med barn och unga som älskar fotboll. Och jag vet hur mycket det betyder att man tar sig den tiden. Det är klart att sen är det ju lite kul när det står vuxna gubbar utanför och vill kramas för att man har kommit. Liksom. Då blir det inte så här, och folk berättar att det var någon som precis skickade kort där de satt och grät och typ så här. Då känner man sig ändå så här, okej, då vet man att liksom Blåvitt är något stort. Ja. Och det är det som jag tycker att vi måste använda. Och jag vet att ni har jobbat hårt på det, man jobbade hårt på det när jag var här sist. Men just när man har den här trenden där det går neråt, för det är bara att erkänna, för det, så är det. Då känns det som att då får man liksom någonstans samla ihop sig. Inte bara vi spelare, inte bara de på kansliet, men liksom alla. Jag tänker lite så här, för att sen ska förstå vad jag menar, så tänker jag lite så här, när jag kom till Sverige och Bayern var i Superettan. Då tänkte jag så här, wow, 26 000 på hemmaplan i Superettan. Sen vet jag inte hur det har varit innan och typ sådär, jag vet ju lite hur det har varit efter. Men just den där känslan, den tycker jag liksom att det kan vara med och rädda mycket. Och det är oerhört viktigt. Jag tror inte folk förstår hur viktigt det är faktiskt. Så det är egentligen det du säger, att vi ska fylla Ullevi på söndag. Det är dags att vi alla sluter samman helt enkelt. Så är det. Alltså, på kort och på lång sikt. Men det viktigaste är ju alltid det som ligger precis framför. Det är bara att kolla på truppen. Det är många unga spelare. Jag tror så här, att vi kommer att ligga under mycket mer på hemmaplan än vad vi gjorde när jag var här senast. Jag har kanske toskat 1-2 matcher på Ullevi. 3 kanske. Om du räknar med Europaspel typ så. Under 2 år. Vi kommer att ligga under där mycket mer än vad man är van vid. Det är unga killar. Alltså det gäller bara liksom, Danmark häromdagen låg under 3-0 med en kvart kvar mot Sverige, så fick de med sig 3-3. De här killarna, och även jag, behöver folk. Inte bara att de kommer, men också att de är med hela vägen in. Och där tycker jag Blåvitt var grymma när jag var här senast. Och det ska vi se till. Och man måste fylla arenan, så är det. Jag fattar att Ullevi kanske kan vara svår att fylla. Men man måste se till att dra in massa folk. Och det gäller alla fans och alla här på kansliet, och även vi spelare ska vara med uppmärksamma. Det låter alldeles utmärkt.
Vi ska passa på att lägga ut en kontaktannons ifall det är någon som har ett hus ledigt neråt Kungsbacka och Onsala hållet. Eller hur? Kullavik var det sist som du bodde i. Ja, det är klart att vi behöver ju hyra ett hus. Det är klart, så är det. Jag är säker på att det känns som att det är någon här i klubben som kan lösa det. Kanske i detta rummet. Sen inga krav, Annika. Men ja, det är klart att folk är hjärtligt välkomna att höra av om det är någon som har något att hyra ut. Så är det. De får mejla på gustav@ifkgoteborg.se så ska det nog lösa sig i sådana fall om man har några tips. Så kan säga. Exakt, så kan det. Lasse, nu är det full fart mot lite andra grejer. Tack så mycket för att vi fick prata lite grann med dig. Och som sagt, stort välkommen tillbaka. Tack så mycket.